De 12 ekipagen är väl samlade bakom startbilen. Lopp 3 V65 avdelning 1 har nu 100 meter kvar till start. Startbilen släpper iväg fältet, galoppen bit ner för 10 Melby Ticket. Sedan från början 2 Taste of Cocktail utifrån 6 Sixteen Tim, 7 Global Night, galoppen bit ner för 12 Burning Line Graal. 2 Taste of Cocktail med 7 Global Night på utsidan. Då tar 7 Glob. Diskvalificerad nummer 10 Melby Ticket, Örjan Kihlström. 7 Global Night för 2 Taste of Cocktail där som 3D6 Sixteen Tim. Vi har travat 500 meter på en 10,5. 7 Global Night leder här med dryga 1500 meter till mål. En bit ner som första häst i andra spår, nummer 3 Night Lee Star. Har i sin rygg 5 Storm Brodde. Tredje ytter för 9 Legacy Kronos som 4 i andra spår, nummer 11 Global Lightning. Invändigt som 3-6 Sixteen Tim. Då är 9 Legacy Kronos på gång via tredje här med 1200 meter till mål, strax upp till 1000 meters passeringen med 7 Global Night i täten. Så har vi travat 1000 meter på en 15,5, har 3 Night Lee Star på utsidan, kvar i tredje 9 Legacy Kronos. 2 Taste of Cocktail finns i rygg på ledaren, där i andra 5 står Brodden bit ner, har vi även 11 Global Lightning. Ner som 2 i andra spår då 9 Legacy Kronos. 7 Global Lightning fortsatt med, för 7 Global Night fortsatt med 3 Night Lee Star på utsidan. Där bakom 2 Taste of Cocktail, 9 Legacy Kronos. Som i sin tur följs av 5 Storm Brodde. På gång då från kön nummer 12 Burning Line Graal. Ut ett spår 9 Legacy Kronos. Vi har dem här med halvvarvet till mål. 3 Night Lee Star leder nu med 9 Legacy Kronos på utsidan. Så ser det ut här med dryga 400 meter till mål. Där i andra 2 Taste of Cocktail. En bit ner i spåren 5 Storm Brodde, 12 Burning Line Graal. Vi har dem här i utgången av den sista svängen. 9 Legacy Kronos. Månne med ett litet grepp på invändigt 3 Night Lee Star. Där som tredje 2 Taste of Cocktail i vida spår. 12 Burning Line Graal. 9 Legacy Kronos. Här kommer 2 Taste of Cocktail. Längre ut i banan 12 Burning Line Graal. 9 Legacy Kronos. 12 Burning Line Graal. En bit ut i banan. Vi närmar oss mållinjen. Burning Line Graal.